Oh, Philipp.
Tja, nu är vi äntligen igång med lite om och men. Eller hur? Nej. Nej. Jo, det tog ett tag. Ett litet tag. Och idag ska vi spela på min server, ja! Eller jag ska i alla fall. Jag vet inte vad Voice ska. Voice, vad ska du spela? Det vet jag. Kan du inte också komma in? Okej. Okay. Ja. Vad ska jag starta med nu? Vad ska gå in på? Vänta. Det säkert tog 25 minuter att fixa. Ska jag lägga till dig på mina aktiva kompisar så ska vi lägga till dig här. Adressera modul. Lägg och denna servern är inte öppen för allmänheten. Så man måste, om du skriver, om du ska skriva varför du vill komma in i chatten. Och vad du gör när du spelar Minecraft typ. Om du bygger eller om du, ja, spelar minigames eller något. För det är bara en survival server. Och jag tar inte in hur, eller allt för många. Hej boys. Ja, Simon har byggt lite. Ja. Ja. Sitt hus då. Vänta på lite. Så är jag tillbaka då. Min pappa kom in. Tillbaka? Du har haft micken på. Ja, för dig ja. Jag stängde av. Där inne. Har du mycket dias, Isak? Nej. Kolla hur du ser på min farm. Ja, den är rätt full. Har varit rätt länge. Jag ska sen ge mina får nu och börja ha en farm. Och ja, jag ska fixa en annan gång. Här är bara min betefarm. Rätt stor. Ja, lite saker här bara. Lisa, har du sett mitt hus? Jag har byggt rätt mycket när du inte ens har varit inne. Ja, inte. Har inte mitt hus? Nej. Du har byggt vindkraftverk, heter det inte? Vindsnurra typ. Jag kan visa för tittarna. Där. Där. Så detta är mitt hus och där. Boys. Där uppe är han. Kollar du på din egna stream eller? Nej. Jo, jag har den igång men... Ja. Då är det ingen som tittar. Oj, förlåt. Jag svärde. Snart kommer någon att titta. Nej. Men vad ska vi göra nu då? Jag har hittat en enderpärla och vi har hittat en endportal. Och det är faktiskt inget fusk. Jag lovar er. Jag var ute och minade och då hittade jag den. Vi har hittat två skelettspawners och då minade jag lite där borta och då hittade jag den. Och så var den tre block bort från spånen. Så jag hade grävt typ 200-300 block i onödan. Så var den tre block under. Och det var förresten våran farm som skeleton. Jag har glömt bort allting.
Wow. Jag fick en sms. SMS. Det var någon på Jose Kalli. Jose Kalli. Hänger du med eller? Ja, som min pip vet du. Ja, du bara, jag tror du. Du ser farlig ut när du har hjälp på dig. Det är du som byggde vägen i sport. Jag har högt ner rätt mycket trä här borta. Jag ser det härifrån. Tror jag, nej. Och Pyret har börjat bygga här. Han ska bygga här på kullen underjordiskt hus typ. Men förlåt att jag inte kommit upp några videor för mitt klippprogram har fuckat upp. Eller, ja. Det har inte gått så bra för det. Det har hänt något. Ja, oh, det har bara huggit ner lite. Har vi hänt något här? Jag kollar här ner då. Ja. Aha. Åh, oh, kan du inte gå in med ditt andra konto? Nej. Varför inte? Vad jag inte vill. Vi har rätt mycket. Ja, det är bara lite pilbågar. Man kan ju laga, väl? Jag vet inte. Vänta, jag ska bara få. Av en crafting table här borta. Har du något trä på det? Nej. Nej, men jag springer hem nu i alla fall. Så jag kan visa vad den var. Vad var den? Här nere, och jag gick ner och minade där nere på honom. Rakt in. Höger. Nej, här uppe visst. Det gick bort. Vill du att jag verkligen ska sabota dig? Sabota dig? Ja, jag har gjort det. Ja, bra. Ja, vill du det? Nej. Nej, då avprenumerar jag med alla. Nej, men du kan inte avprenumerera med. Oj! Jag var det på mobs! Fuck. Så om ni ser så är det här nere. Och vi har sök rensat. Men jag vågar. Vi ska gå ner och kolla någon gång så att vi har gått. Hittat alla gånger. Är du här nere eller har du gått hem? Ja, jag är fortfarande nere. Ja, jag går hem. Så där kan man stå AFK och det är natt. Då är jag också här nere. Vi måste ut ta med någon säng eller ha sängar här. Och jag kanske har live, jag har live någon timme och så får vi se hur långt jag hinner. Det är en väldigt bra form för XP. En gång stod Voice AFK i 5 minuter och sen när jag gick ner och dödade de och sen här gick jag upp var det 17 levlar. Får jag låna en träsak här? Nej. Jo, och här har en crafting table. Så att man kan ju göra det här i sitt inventory. Ja, man kan laga pilbågar. Det är sagt, så vi kan få massa hela pilbågar. Jag tar också och gör lite då. Ibland kanske man behöver 3. Det vet jag inte. Nej, det funkar inte med 3. Jag orkar inte. Jag måste. Jag springer hem ändå.
i natten. Och nästa vecka tror jag kommer live när jag spelar CS med mina kompisar. Du är kompisar, du visste inte. Nej, exakt voice. Har du verkligen kompisar? Nej. Visste jag redan. Nej. Men jag har andra kompisar. Zombie! Hej zombie. Som är snällare än mig. Va? Som är snällare än mig. Zombie. Som är snällare än mig. Nej. Jag måste bli lika snäll. Ah, där kommer en creeper. Ah, det var en till creeper. Men skriv vad ni vill se när jag spelar Minecraft. Det är bara jag som kollar. Ja, men ändå, de kanske kollar om Isak. Att ingen kommer inte kolla. Nej. Ingen kommer komma in och kolla på min live. Blir ledsen nu. Du är sugen på it. Nu ska jag banna här. Voice from Isabi. Nej, det ska jag inte. Jag är Swedish gamer man online. Så ringer upp honom. Va? Så ringer upp honom. Ja. Gör så. Gör du det? Men jag har inte han. Nej, men du sa att han precis var online, så då har du väl honom. Nej. Är han online? Jag säger i så fall om jag sa det. Kan du kolla det? Simon, nej. Den här Pokémon tror du? Nej. Vad gör han då? Hur ska jag veta det? Ingen aning. Kan du logga ut så jag kan sova? Nej, det kan jag inte göra. Men seriöst, det kan bli natt eller dag. Så nu har jag några bågar. Har du några bågar nu? Mm. Är det då nu? Ja. Och jag, vad heter det? Hittade så här frostwalk där nere. Och jag dog med de dia skorna. Och hade full dia av dem och mina dia tools. Men jag får krafta nya. Det var bara chestplaten som överlevde. Har du några plugins? Nej. Plugins. Plugin. Where? Help. Ban IP. Måste du bärna mig? Och jag kan cleara ditt inventory. Vad spännande då. Ja, jag vet. Mycket rolig. Var min outlåda? Där har vi den. Då gör man så här. Vad har jag min alt-låda? Där var den. Ajajaja. Och här har jag en Curse of Binding. Det är en sån här bok. Curse of Binding? Binding då. Som man, om man lägger den typ på byxor och sen tar man på sig de byxorna så kan man aldrig ta av dem. Då måste man dö. Och sen har jag fått en enchantad bok Fire Protection 3 och en Sharpness 3 och Power IV. Och vad skulle vi göra nu? Just det. Behöver trä. Eller vad ska vi ha där nu? Nej. Du behöver lite fachlor. Fachlor. Låna några som du har satt där. Men nej. Boys, nu är mina fachlor. Inte bra. Mycket dåligt. Mycket bra.
Inte bra, mycket dåligt. Nu ska vi bygga. Jag ska bygga. Kan jag få ge mig själv en pinne? Snälla? Varför det? För att jag verkligen. Nej. Och nu kommer du göra det så. En pinne. Varför hugger du bara lite trä? Jag är... Vad sa du? Jag är långt ner. Aj. Ja. Hejsan två creepers, hur mår ni då? Då sprängde varandra. Vet jag den enderman? Så, nu kan du inte skjuta mig. Droppa enderman. Ja, det gjorde han inte. Och här ska jag ha mina får. Här och... Eller vilken ska vi ha här? Här vi får. Här och får vi får. Här och... Babian får. Får. Nej, vi sa en får lamm. Sant fakta. Så, nu ska det vara klart. Det är inga diamonds för det är ditt fel. Är det när jag minar? Du har gjort så att jag inte spanar några dias. Nej. Ja, mm. När voicen är jag minar så har jag skrivit in att det inte ska komma fram några dias. Jag har inte faktiskt heller hittat dias på ett tag. Jag var när jag minade i 20 eller en halvtimme och hittade ingen. Jag var på 11 här, nu var 11 här till den. Nej. Och ingen vill titta på min livestream. Det är en som tittar. Det är jag. Ja. Nu har vi två tittar. Och ingen vill titta på min livestream. Det är så fortfarande att en tittar. Det är jag. Ja. Nu har vi två tittar och ingen vill titta på min land. Dias! Oj, baby! Det är så fortfarande att en tittar. Det är okej. Ja. Nu är det två som tittar. Så gör vi. Så. Nu är vi tillbaka. Vad gör du för något? Så du där borta och... Minar. Du minar? Du Kai. Joligt. Ska jag branschmina? Branschmina? Brännmin. Ska bränna sönder.
Det jobbiga kommer bli att få ner mina får hit. Så. De lyder inte mig så ofta. Så får det vara. Jag byter ut golvet också. Snart har min diapick slut. Jag måste ner och mina. Så först ska jag bli klart golvet. Gå ner. Eller gå upp och hämta fåren. Och sen ska jag gå ner och mina. Vi ser vad jag gör efter. Och då ska jag ha 5 dias, så ska jag göra en till diapick och gå ner. Tycker du man ska enchanta den? Dias, 4 life! Hittar du? Mm. Jag behöver det! Var det 4 stycken? Ska se. 3, 4, är du där borta av mina? 5. Jag får vänta med att ta med mig. 6 stycken. Ja, bra. Nu ska vi gå och göra en pickaxe och sen gå och enchanta den. Gå upp. Ta 1, 2. Jag kommer alldeles strax. Dab. Så nu är jag tillbaka. Nu har minus jättekonstigt. Jag behöver facklar. Jag med. Kol! Yes! Fackol! Så jag har några... Ännu mer Andreas! GG! Seriös! Jag är skitseriös! Ja, nu måste jag ner mina och komma ifatt dig. Först ska vi bara ha lapis. Och sen... Nej, men varför la jag med det så? Så tar vi... Dom. Så. Ännu med dig. Men är du seriös? Hur mycket har du hittat nu? Jag ska bara hugga klart det här. 25. 25 dias? Ja. Hur länge har du varit ner och minat egentligen? 20 minuter. Grattis. Tack. Efficiency 3. Silk touch. Unbreaking, efficiency 3 och silk touch. Är det bra?
Inte vet jag. Jag kan inte så mycket om en chans. Men jag, Isak, är du där borta vid vår far? Nej, jag vet inte riktigt vart jag är. Vart är du hemma heller? Ja. Ja, för jag tippar till dig för jag har hittat den. Yes. Aj, aj, aj. Kasta ut dina får jag se om det är 25. Nej, du kommer ta dem. Jag lovar. Du seriös? Tack för den här vi ska. Så. Slash ban IP-filet. Ja, oh, diamonds to you. Ja, oh, tack. jag har knappt inget mat. Har du mat, Isak? Ja, typ 2 stackar med bröd. Kan jag få lite? Nej. Då måste jag gå ner och köra min farm. Aj. Jag behöver kister. Ja, ah, just det, måste du renewa. Så nu är den renewad. Du sju bröd. Nice, nice. Jag tycker du att jag ska göra hopp? Så att du, man kan köpa mat. Ja. Är du fan seriös? Med vad? Med vad? Vetet hade inte kommit ner än. Aj. Men sluta minibebis. Haha, minibebis. Get tricked. Det är nice att man ska gå ut och hugga trän mitt i natten. Nu sover vi här. Nej, det kunde jag inte. Jag är på väg upp. Bara gör bröd här. Så, kan du gå ut så kan jag sova. Nej. Är du den andra som tittar? Ja. Så. Se till när du lag. Bra, så. Dag, nu ska jag göra min shop här. Och du ska också lägga shop. Jag ska bara göra en liten snabb kista nu. Och så ska jag gå upp. Ska jag bara tömma lite, lite saker. Så. Har min säkerhetsfall. Den lägger upp så. Så, då går vi ner och minar efter Dias. Ska du göra diamant nu, Isak? Inte. 5 bröd är lika med 10 bröd är lika med. Ska man ta en eller två iron för 10 bröd? För 10, en. Nej, 2. Så man tjänar lite.
Men, åh, så håller jag på att skriva mig en skilt och jag typ klar så är det något som kommer att börja tafsa på mig. Jag vet inte, jag slösade facklar där. Isak, ja. Hoppas jag hittar Dia som dig. Eller hur? Mm. Så, nu hoppas att jag inte dör nu. Och så ska jag bara lägga här och visa vart man ska lägga. Ja. Jag branschminar också. Så. Ja. Nu kan man köpa bröd. 10 bröd är lika med 2 iron. 32 bröd är lika med en dia. Men då är det bättre att köpa 10 och sen väntar man en minut och så köper man 10 igen. Och så köper man 10 igen och sen köper man 10 igen. Då har man 40 bröd. För vad blir det då? För 8 igen. Jag är om i shop lite. Jag är lite till shop. Säg inte typ. När jag springer ner förbi min vetfarm. Kom igen lilla Dias. Oj. 32 bröd för 10 iron eller 2 dia, det blir bra. Jag minar med silk touch. Det tycker jag är bra. Touch. Här var någon som... Oh, här var världen! Tjena, Ruskeleton. Men du då? En pilbåge och en sån, det vill jag inte ha. Snälla, säg att jag hittar dig, då blir jag glad. Då blir du glad. Ja, för du är Filip inte glad. Kan du inte sätta så att det växer lite snabbare? Nej. Nu blir Vågs arg, jag kommer gå ut från min server. Och snart kommer han in igen, där kommer han in. Hallå va? Ett fishing rod med lure 2, den ska jag använda. Kom igen fisken! Kom igen fisken! Kom igen fisken, kom! Ta mitt äpple! Kommer fisken! Du fick en fisk! Jag ville ju ha en tomat från sjön, men det fick jag inte. Det är ditt fel, Filip. Det är ditt fel, Filip. Vi tar ut en bra sång. Jag fick en enchanted bok med Protection 3. Är det någon som heter Filip som vill ha den? Nej. Tror du att det är någon som heter Simon som vill ha den? Ja. Det är en massa grottor här ju. Hitta spännande.
Är det bara en som tittar? Ja, jag. Nej, just det. Det var det. Ja, slut. Ja, det egentligen behöver vi inte ha live. För ingen kollar ju. Det är bra om du har live, för då tjänar man subs. Ja, men ingen kommer ju in. Nej, men man får ta lite chill. Jag jobbade mig upp till 60 subs bara med att lägga upp videos faktiskt. Det är bra. Jag fick en lillipad. Nu ska vi sätta här. Så. Mm. Din mamma ligger på en pizza. Döpa han så där. Skeleton. Jag vill inte leva mer. Jag tänkte ta livet av mig. Oj då. Oj, där förlorade jag 7 levlar bara. Och min hjälm är borta också. Var ligger det? Här ligger med en med XP. Jag hittade ett stort lavahål, men det var ingen dias. Bör det inte alltid vara? Nej, men jag har hittat det flera gånger, man. Det är liksom aldrig dias. Nej, men det är inte så vanligt, säger vi. Nu har vi skyn. Ny skön diarmor på oss. Mm, grattis! Tack så mycket. Man får nog låna Simons crafting table. Har du ingen egen eller? Nej. Jo då, jag menar jag har inga bokhyllor. Och jag har ingen lapis heller, så jag lånar lite från dig. Ja. Du har ju inget i dina kista ute i alla fall. Nej, jag har det inne. Här nere, eller? Nej, där uppe. Där nere ska jag ha min shop sen då. Aha. Uppe... Oj, det är Dias! Men, aha, uppe. Du har en till våning, ser jag. Ja, jag har många våningar. Jag har lite lapis. Jag tar alla och sen får vi se hur mycket det blir. Mm, jag skyller mig en dia för. Nej, det är inte. Jo. Jag skyller dig lapis. Du, jag skyller en dia. Nej, det är inte. Har vi fyra? Simon har satt ut sina kistor lite random här ute. Ja. Vem är chestplaten? Det är den som... Ja, det var faktiskt bra att jag hög med silt där, för då kan jag samla upp till 30 levlar och då kanske jag får en sån här, vad heter det, fortune. Då får man väl mer, kanske. Eller vad heter det? Oj, nu har jag inga levlar kvar. Alltså, det måste sina höns. Okej, okay, nice. Höns. Hönor. Jag använder 2 stycken. Ja. Sen så har jag inga levlar kvar. You kai. Jag önskar att jag inte dödade mig själv. Förlorade jättemycket. Nej, 8 levlar blev det. Alltså. Ja, det är alltid nice. Mm. Kan man göra så här leveldrycker? Jag vet inte. Jag hugger det. Filip, logga ut och sover jag. Ja, vänta. Så.
Så. Så nu kan du komma in igen. Tack. Och jag kan hitta lite mer. Jag skulle bli jäkligt glad. Ska jag 60 sammanlagt för jag har 2 hemma också. Gå på toa då. Alldeles strax, jag ska bara gå in med haschtomten. Vad ställer han där borta eller? Jag är på God Gaming. För jag vill ha lite keys, förstår du? Det är snart vote party. Och då får jag keys med båda kontorna. Men jag kommer snart, jag loggar ut så att jag inte blir dödad. Yes. Be right back. Be right back. Då är det jag. Då får ni stå ut med mig. Om ni klarar det. Jag behöver kort, jag tror jag. Likea gärna videon om ni vill ha fler livestreams. Så blir det awesome.
Åh, nu har jag tätt Andreas. Hoppas att Voice kommer tillbaka snart.
Han borde väl faktiskt komma tillbaka. Men jag tror alla streamar typ en halvtimme till och så måste jag stänga av. Eller avsluta liven. Good. Jag är tillbaka nu. Lite fort.
snart borde väl voice komma. Silk touch är väl väldigt rare att få, tror jag. Skriv i kommentarerna vad, om ni vet eller inte vad det är. Om det är rare eller inte. En har vi 200 pulsar, varför jag har en hemma också. Och Simon har 3, tror jag. Så snart kan vi gå in i det end. Och fighta mot en, eller dragon, vad heter det? En dragon. Nej. Vad heter det? En draken. Thank you.
Det är mycket. Nu ska vi bara hugga sönder med en annan pick. Kan jag också få lite levels. Just det, man får inte det av. Ja, just det. De här och de är sen kan vi vina där vi lämnar. Jag vill, jag ska ha 40-20 levlar, så ska jag gå på en chant så jag kan få, är det inte fortune som får mer? Jo, men jag ska försöka volva, eller volva heter det, en chanta. Får se. Vi går ut och mördligare lite djur som vi får. De sista lövlarna. Jag vill lägga det här i ugnarna. Så vi går på lite sten. Oj, nu är det mat. Nu går det fort. Och jag har nått köpa löp. Och när vi spånar i den här världen så får jag några block är det. 10 000 block åt. Vad blir det? Nej. 1 000 Vad blir det? Jo, rakt där åt jag så kolla. Och då gick jag lite där åt. Till höger hittade jag samtempel med dig. Och så gick jag här åt. Och då hittade jag det här stället. Så var det massa träd här. Och där man borta åk på den här kullen. Hej hästen. Och jag har 3 hästar. Och där borta hittade jag både sadel och rustning. Så, men Voice hittade en i där ändeportalen, i det templet typ. Så hittade han en dia helt armor. Snart har 20. Jag var en sadel och en sån till.
Ja, men den heter just det. Fast nej. Det kanske det bara är på dem, ja. Mhm, aha. En sult. Jag går upp och lägger lite som vi ska ha i den lådan. Mm. Jag måste bara gå upp och tappa det. Och vi har en gul armor också och den också är på lätt. Lite gott ibland så man måste kolla igenom mina lådor så att. Såna. Jag visste vad kolan gör. Det är ju vass. Jag hugger först. Sen ska vi sova. Nu ska vi sova och sen ska vi gå en tjanta och se om vi får det. Så jag vill hugga dierna. Och oh jäklar vad vi får ta upp det. Och då kanske vi får mer dias. Aj. Vet jag inte hur man gjorde det. Nu ska vi ha lapis bara. Den måste vi bara få. Så jag tror jag avslutar streamen här. Så får vi se när jag streamar igen. Så ha det så bra. Så hörs vi. Hej då.